Tjena stugan! Det är en superjackpott här i morgon, onsdag, på Europatipset och vi kommer faktiskt att köra en extra insatt Twitch-stream, en lördags-stream fast vi kör den på onsdag som vi startar ungefär 13.30-13.45 gissar jag på. Spelstopp 15.00! Tidigt spelstopp, missa inte det! och. Eh, vi körde en vanlig stream helt enkelt med lite Kahoot, lite gött snack och eh, något streamsystem. Eh, jag skulle vilja gå igenom en, ett, en grej här med er bara. Eh, det var ju väldigt mycket stora favorit som vann i söndags. Det var en tråkig runda och eh, det betyder att det inte var någon utdelning på 10 och 11 rätt och, eh, man vill inte spela de raderna som inte är någon utdelning på 10 och framförallt inte de raderna som inte är någon utdelning på 10 och 11 rätt. Eh, och eh, hur undviker vi att göra det här den här gången? För det är faktiskt ett par stora favoriter här också. Eh, det är eh, inte det ganska så stora favoriter. än av 54 står de i. Det eh, är Roma som står i eh, 1 och 40. Det är, det är Atalanta som är en 25 och PSG en och 37 och alla är runt 80 90 här. Och eh, vi, vi, man kan ju inte spika allihopa, då kan man ju lika gärna strunta i att spela eh, för att då, då går man inte för någon utdelning. Då går man inte för någon utdelning på 10 11. Det är klart, spelar man åtta rader kan det vara så kul att spika dem och försöka få så många rätt som möjligt. Men spelar man lite, lite större system spika absolut inte alla de här. Eh, där man, och sen om man spelar matematiskt då liksom eh, det man får göra då är ju bara att tänka så här. Man, man måste kanske spika någon för att eh, hålla ner risken på systemet. Absolut. Uh, och då får man ju välja helt enkelt vilka man tycker är bäst, man kollar på procenten och så vidare. Vilka är bäst att spika? Inte kanske inte är så bra att spika för att den är den är högst i oddsen, men är ungefär samma sträcka och så vidare och så vidare. Så att, ja, då får man välja ut där man kanske vill halvgardera någon gubba någon, vad som helst. Uh, det är ju det är väldigt så här hur man väljer att uh, tänka med den här raden. Uh, det jag tänkte gå igenom lite extra här är hur. Uh, man kan göra lite smart på reducering vårt reduceringssystem om man använder reducerat gamlecabin.se reducera eller klicka på reducera i menyn. Då har vi möjligheter att reducera ner raderna istället och om man markerar de alla alla de här matcherna det är de här fyra matcherna eller om man väljer bara tre. Man skulle kunna helgardera den här, rakt av, bara inte eftersom den är kanske en väldigt dålig favorit möjligtvis. Då. Men om vi om vi tar med den också då. så har vi fyra matcher där vi tror att minst en vinner ehm, och det, beror, det här beror på lite vilken hur, vilken utdelning man går för. Men det är mycket möjligt att man tänker att ja, men två till de här kanske vinner det här är stora betet de klara. men en Får inte vinna, minst en får inte vinna, för då kommer det inte ge någonting eh, och eh, då markerar man helt enkelt den här eh, den gula reduceringsgruppen trycker på on och sen lägger man till gult och sen så markerar man minimum. 2 Max. 3 eh, Så att minst två av de här gula favoriterna måste vinna, men Eh, högst tre stycken, så en får inte vinna. Eh, och det gör att man i alla fall skär ner de absolut sämsta raderna. Sen kanske det här är lite... Ja, eh, ah, man, kanske, man kanske till och med skulle vilja att eh, man helgarderar en och sen så kör man en till två på de andra gula. Eh, då går man för lite högre utdelning, då, får bara, då, då kan det bli eh, att samtliga vinner plus att eh, det vi skräll lite två av de här andra, så då blir det ju verkligen. Kan det bli verkligen hög utdelning då? Så det beror på lite vilken slags vilken hur aggressivt man vill köra och vilken utdelning man går för och sen framför allt om man tror på vissa lag så klart man kan skära ner lite. Men även om man tror på de här lagen så kan man inte spika alla fyra om man spelar lite större system, för det kommer inte bli en utdelning. Du kommer jobba pengarna tillbaka. Och sen finns det ju massor med andra fina drag som vi kommer gå igenom då i övrigt, så att det, det är viktigt att tänka på att man får vara med här och gardera de här stora favoriterna till viss del, men kanske inte få hybris och helgardera allihopa, för det blir dyrt. Och det här är ett sätt, väldigt bra sätt att göra det på att minst en ska vinna då eller minst två ska vinna. Ja, men det var egentligen det så ses vi på. Twitch-streamen imorgon och lycka till allihopa.